Ja, jag försöker ju komma hitta tillbaka till mig själv lite. Jag har ju råkat raka mig alldeles för högt upp. Det är ganska mycket! Efter det jag har varit med om så kommer ju någonstans någon gång ett bakslag. Det är först nu som jag har förstått att det egentligen är liksom ett trauma. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Och idag har jag inget mindre än Filippa med mig. Hej. Och Filippa känner ni säkerligen igen. Hon håller på här på YouTube. Och ni kanske har sett en video där jag var med hos Filippas kanal för några månader sedan. Det var kul. Och då var vi ju i badrummet och gjorde mer av en hudvårdsrutin. Och vi gjorde oss lite i ordning. Mm. Vi är så. Och idag ska vi göra något lite liknande ju. Jag är väldigt taggad. She's very excited. Och som sagt, jag tänker att vi ska hoppa in direkt. Så jag känner direkt att vi ska spackla och kackla. Vad börjar man med när man kommer till en liten rutin? Ja, alltså jag känner igen några produkter här till att börja med. Har du testat mycket av det som jag har ställt fram åt dig? Inte jättemycket, men lite grann. Men jag är också väldigt nyfiken på vissa produkter för att jag har velat testa. Typ de här penslarna har jag ju lagt fram. Den här paletten har jag lagt fram på mitt sminkbord. För att jag ska testa det och några har testat. Så det blir intressant. Kul! Vad börjar vi då? Då börjar vi ju... din hand. Du bara ska... Let's go! Nej, men jag tänker väl att vi börjar med ett essens då. Gud, jag känner mig nervös för att du är så... duktig och jag är så... Du är också duktig! Men det var så, alltså jag är ju... Alltså, jag gick ju makeup och hårstylistlinje i gymnasiet. Jag måste ta bort mina ringar här. Ja då! Du får lägga dem på bordet om du vill. Det var så länge sedan och allting såg ju så mycket annorlunda ut då. Alltså det här var så många år sedan. Ja. Men den här har jag faktiskt velat testa för jag har den här i mitt skåp. Mm. Men jag... Vad tycker du om den då? Nej, men jag har inte testat den. Det här, du har bara ställt in den i skåpet. Nu har du en till. Kör vi en kräm då. Det är kräm i samma serie. Och den här är fin under smink. Har du testat den här innan? Det har jag. Allting som är på bordet är saker som jag gillar. Och som jag tror att du kommer gilla. Oj, så skön. Den är skön ju, för den är väldigt så här gelig. Tänk dig den här på sommaren. Ja. Du vet, när man är liksom lite, du vet, svettigare. Du vet, allt är lite tyngre liksom. Men att vi smörjer oss här, Filippa. Mm. Vi har ju din son i studion här idag. Han springer runt och terroriserar. Ja, han är borta nu. Jag vet inte var de är. Nej, jag hör honom vid ett hörn. Och det kanske de gör på kameran också. Han är så satt, babes. Och min första fråga till dig idag egentligen, Filippa. Det är, hur känns det att vara mamma till en ettåring? Det känns väldigt konstigt fortfarande. Ja. Men det känns jättebra såklart. Ja. Men för det är så här, jag känner mig som en mamma men jag känner mig ändå inte som en mamma. Ja. Jättekonstigt. Men är det inte lite, jag tänker att det kanske är lite bra och lite hälsosamt att känna att man är, du vet, någonting annat utanför att vara mamma. Förstår du vad jag menar? Att det kan få liksom... Ja, jag försöker ju komma hitta tillbaka till mig själv lite. Ja. För att när man blir mamma så är det ju väldigt mycket fokus på barnet. Så man glömmer bort sig själv lite. Så då kör vi den här Glow Primer. Den här har jag inte testat. Det här är alltså från ett svenskt märke som heter All I Am. Jag älskar ju All I Am. Ja, du har testat en del från märket ändå. Ja, deras kajalpenna har jag använt mycket. Dark Espresso är den bästa kajalpennan. Mm, de är så fina. Den är otroligt fin. Ja, den är lite färgad. Ja, men den är spännande. Inte. När du väl jobbar ut den. Så skulle inte jag säga att den är jättefärgad, utan den ger bara ett så otroligt fint lyster liksom. Kul att använda produkter som jag, alltså när jag sminkar mig så gör jag verkligen olika hela tiden. Mm. Och jag försöker ändå variera med produkter, men oftast så kör man ju samma typer av bas. Ja, och så tycker jag att det är också att ibland kan också vara, det blir lite överväldigande att vara typ så här, gud vad ska jag välja, vad ska jag ta, vad ska jag köpa, vad ska jag testa här näst? Det är lättast att bara ta det man vet säkert kort liksom. Ja, men visst. Men det här är, oj vilken glow jag får. Alltså så sjukt fin lyster. Alltså den var otrolig på dig. Nu ska vi bryna lite. Och den här har jag ju sett dig använda. Men jag har aldrig testat den här. Jag tänker ju lite på den här från Rapid när jag ser den här. Ja, alltså det här är ju... Det här är ju verkligen mer av en gel. Alltså tänk hårgelé. Men jag... Ja. Apropå att du nämner Rapid, du har ju jobbat på Rapid. Jag har jobbat där i 5 år. 5 år. Todd vill också jobba där, det hör jag. Ja. Där borta. Du som har jobbat på Rapid då, skulle du kalla dig lite av en brynexpert? Ja, men det skulle jag nog kunna kalla mig. Men jag kan säga att jag har ju inte... Alltså nu var det ju så länge sedan, eller nej det var inte så länge sedan. När slutade du? Det var ju 2 år sedan.
Ja, tiden går så fort. Ja, det går verkligen så fort. Men jag känner att... eller jag har just... Jag kan inte kalla mig brynexpert. För att mina bryn själv just nu tycker jag inte är bra. Har du... jag tycker de är jättefina, men har du... Ja, du har ju mycket hår liksom. Jag har ju så jävla många hårstrån, du vet. Liksom, jag vet jag inte. Är lite tunnhårig, höll jag på att säga, men på... Fast du har ju en väldigt, väldigt tjusig form, om jag får säga så själv. Men jag är ju så, alltså jag tycker att det är skitkul att göra på andra. Och ja. jag skulle kunna säga att jag är duktig på att tråda andras bryn och forma och färga. För att, alltså det är så satisfying. Ja. Jag älskar det och jag kan verkligen sakna det. Just det. Men det är svårt att göra på sig själv. Det här verkar ju vara en typ av highlighter. Flytande highlighter, ja. Så hur kör vi den? Vi kör den under foundationen. Ja. Eller inte hela ansiktet. Nej, på highlighterpunkter. Här och typ lite näsan. Kanske lite pannan. Näsa. Och nu tog jag handen här. Vad sa du? Då tar jag med en beautyblender då. Alltså jag måste säga det, jag gillar verkligen Lumene. Men de gör de här flytande produkterna så jävla bra. Ja, det gör de verkligen. Alltså de är så mjuka och lätta att jobba med. Wow, nu ser ut som en diskokula. Ja, och du vet vad, det gör ingenting. För att jag ser att vi ska använda Fenty Beautys foundation. Eastrops. Den här är ju matt. Ja. Har jag fått reda på nu. Men den i alla fall, jag skulle i alla fall minst kalla den satin, förstår du? Men jag skulle säga att den är typ på mig som är ganska torr, så är den matt. För jag fattade inte att den var det förrän jag gick till butiken, eller förrän jag såg typ någon video. Det kanske var med dig till och med. Ja, kanske. Det var nog säkert det. Och jag bara, oj, jag har ju fan använt typ tre burkar av den. Ja, men gillade du den så gillade du den. Ja, exakt. Det gör jag inte. Let it be matte, girl. Ja, då tänker jag att vi kör den då. Vi kör lite eastrops. Brukar du då applicera lilla eastropsen ifrån Fenty med en svamp, en borste? Alltså sist jag använde den så gjorde jag med svamp. Så nu tänker jag att vi kör med borste. Ja, då gör vi det. Det är du som bestämmer. Så pass mycket tänker jag lyssna på dig. Jag funderar lite nu på då. För preferens för övrigt så har jag färg nummer 3 och du 5, va? Kommer vi överens om. Det känns bra. Och jag gillar nummer 3. Den är egentligen unset för mörk för mig. Men den är en perfekt underton på mig. Gud, så därför kul så gillar jag den. Gud vad kul att testa den här igen. Alltså, det var så jävla länge sedan jag använde den. Det blir ju fint, tror jag, riktigt fint över det här riktigt lystiga basen vi got going on. Gud vad din son är duktig på att distrahera dig. Hallå! Jag har så svårt att göra två saker samtidigt, så en gång så skulle jag iväg på lunch. Mm-hmm. Och han brukar alltid sova på förmiddagen, då brukar man ju passa på fort in i badrummet och sminka sig och så. Det blir alltid stressigt, för man vet ju aldrig hur länge han kommer sova. Nej. Men då ville han inte sova och då fick jag panik och bara, men gud, jag måste sminka mig för att jag skulle göra massa saker efteråt också. Och då... fick jag liksom sminka mig samtidigt som han liksom håller på och leker med toaletten och ska ner med handen där och du vet, stoppa ner mina produkter. Åh, gud! Jag bara, herregud. Det är tur att han är söt som jag vet inte vad. Ja. Men du ser ju, min är ju jättelystrig nu efter att vi la så lystrig och härlig bas under. Ja, jag ser det. Men jag tycker också att det ser jättefint ut på... Nu när vi har pratat lite då om Toddisen, han har fyllt 1 år, du är värsta mamman. Mm. Nu när du inte längre jobbar med ett vanligt jobb, utan du jobbar ju då på heltid som influencer. Yeah. Hur känns det att kunna, om du försöker sätta tillbaka, jag förstår att det hör ihop, men om du försöker sätta bort mammarollen lite och tänker typ på hur influencerlivet är här i Stockholm, som är väldigt annorlunda till exempel mot det livet som jag lever, det har vi pratat om förut, att när man lever i en annan stad som Kalmar då, som är långt bort och så. Jag lever ju inte i den här bubblan, men det gör ju ändå du. Upplever du att den bubblan är jobbig ibland? Alltså förstår du, som att jag måste gå på det här, jag hinner inte med allting som jag vill göra och så. Känner du att det är jobbigt att typ så här inte hinna med allting, att missa saker? Att... innan så kände jag nog så. Alltså gamla Filippa, men inte nu. Jag skulle nog inte tycka att det är jobbigt att missa någonting. Nej. Utan, alltså, nej. Jag vill bara säga att det där är mitt favorituttryck av dig. Du säger det så ofta. Gamla Filippa, nya Filippa. Ja. Jag älskar det. Så nice. Ja, men för att jag tror att det är mycket som har hänt senaste åren. Alltså, precis innan jag fick Todd också har man ju, det är mycket som har förändrats. Mm. Så jag skulle nog få mer liksom, FOMO och få missa saker och ting. För att ibland är det ju, i den här branschen så är det ju bra att
att gå på events och socialisera sig och sådär. Knyta kontakter och så ju. Ja, men det är inte viktigt för mig. Så. Jag är trygg med mina vänner och mina... allt sånt där. Du är trygg i ditt liksom. Ja. Nu gissar jag att du vill ha concealer. Ja. Det här har vi garanterat fler färger på om det skulle vara något. Vi har gissat lite. Jag tar den här. De är dina. Allt som är på bordet är ditt. Så du får swatcha båda om du är osäker. Nej, men jag ser redan nu att den här... Den här har jag inte testat. Men däremot så har Fenty en annan concealer. Eller en bit förpackning. Nej, det här är en ny. Det här är den som de släppte i. Den här heter We're Even Hydrating Concealer. De har haft en annan hydrating innan. Som jag absolut älskade. För den andra jag har älskar jag, men den är inte lika typ krämig som den här var. Allting går ju så fort när jag sminkar mig nu på tiden. Ja, det förstår jag. Så jag har ju inte... Oj, där måste jag täcka lite mer. Så jag har inte... Alltså jag hinner oftast inte... Oftast lägger jag inte mascara och jag lägger liksom lite concealer ihop på ögonlocken, lite sån här puder och sen så sen drar jag liksom. Jag älskar ju fortfarande skönhet och smink, det är ju någon av mina största intressen och jag älskar ju att köpa nytt. Jag köpte en ny concealer från Hourglass igår senast. Ah. Är det ambient du köpte? Den här, eller vad? Heter den ambient concealer alltså? Är den lång? Ja. Ja, jag tror att den heter så. Den är skitbra i alla fall. Men det jag skulle säga var att jag... nu tappar jag bort mig. Nej, men jag verkligen... Jag typ gillar typ den naturliga looken på mig. Mm. Hellre typ att jag inte har så mycket nu för tiden. Jag förstår. Har jag hamnat i en sån period. Jag kommer också såna perioder ibland liksom. Mm. Men som sagt, jag tänker också att kan inte... Skönhet behöver inte alltid vara så djupt heller, tänker jag. Typ att det kan bara få vara en rolig grej. Att när man har tid och när man vill. Alltså även om det är typ så här när Todd ligger och sover på kvällen. Typ så här bara, åh kul att jobba med det liksom. Eller det är så. Men jag tror att det var mer... Det var viktigt för mig förr att vara sminkad. Just det. Just det, jag menar att så här, nu bryr jag mig inte alls, men jag hade ju, när jag var yngre så tyckte det var skitjobbigt att gå och sminka. Alltså då tänkte jag att så här, om jag skulle träffa någon kille och ta min smink, alltså jag tyckte det var så jobbigt. Jobbigt, ja. Och idag hade jag, alltså förstår jag inte ens att jag har tänkt så. Nej. Det är inte konstigt, för att det är inte det som är viktigt, men gud, jag måste täcka lite mer på mig. Jag gör det. Finns det ingen, det finns inga så mycket krämprodukter. Nej, vet du vad? Jag vet att du älskar det. Ja. Och jag älskar också krämprodukter. Men jag har istället valt puderprodukter till ansiktet som är väldigt lystriga utan att vara glittriga. Den här lilla busen är ju då i alla fall lystgivande som fan utan att vara glittrig på något vis. Ja. Och det är samma sak med blushen som jag har valt. Ja, det var blushen, ja. Mm. För den här har jag inte hunnit testa heller. Men kul. Men jag kommer ta lite puder först under ögonen. Puderluring kör vi nu. Lite där man behöver. Det skulle vi ha gjort innan, men vi har... Den här lilla plastflörpen inne i pudret. Men det här är ju ett av mina mest använda puder någonsin. De har bytt förpackningar nyligen. Förut har den varit svart. Den här använder jag ju hela tiden efter tiden. Mm. Hela tiden efter tiden. Men sen jag fick hem den så har jag verkligen älskat den här. Men hur fan gör man då? Ska jag hjälpa damen? Och puderpuff, är du van att använda ju? Jag älskar den här, min favorit. Det är Cosmetics. Jag kan säga det, det är den bästa puderpuffen. Man tycker typ att en sak som puderpuff... Tog jag? Beautyblender med concealer. Ja. Så jag gör så olika, men jag brukar ta borsten efter den så jag blir lite chockad själv. Vad brukar du sätta då? Under ögonen? Ja, och sen så brukar jag faktiskt använda... Jag är inte feg med puder. Inte feg? Nej. Jag är lite feg faktiskt. Ja, men jag är en för att fegis. Du är lite torrare än mig. Ja, jag är ju det i och för sig, men jag är en riktig fegis när det kommer till puder. Men jag tänkte att jag skulle pudra ungefär på samma ställen i alla fall som du gjorde. Ja, men nu är jag under ögonen. Under ögonen. Sen så tar jag typ resterna vid näsan. Det här blir jag ju oftast mest glansig. Ja, okej. Okay. Jag brukar ju då alltid skava av sminket där, för jag är så himla så här. Jag vet, Nej, men du vet att jag är så... Du vet, jag gör så här. Jag tror att jag snuvar till den, fast jag är inte snuvig. Så jag har ett tics typ att jag går så här. Du vet, jag får höra det så mycket i kommentarsfältet. Varför pillar du i näsan så här? Men jag vet inte. Jag vet inte. Men jag har ju också tics, om vi ska prata om tics. Det är ju att jag drar av... mina läppar. Den är också en standard. Men det gör sen så rör jag mig mycket på hakan, så försvinner allt mycket där. Så, och sen kör vi lite bronzer. Är det bronzerluring? Och det var här då, du vet, som jag önskade att vi hade haft en större fluffig pensel. Just det. Men just exakt idag så hade vi inte det. Åh gud, den luktar så... Men jag förstår. Jag vet att min, jag har ju mitt exemplar från hemifrån och den luktar inte lika mycket. Nej. För att jag har haft den så länge eller så.
Men den, om man inte gillar doften, då har jag för övrigt ett hack. Då bara ställer man den så här. Du vet, i några dagar öppen. Ah, just det. Då sticker man... liksom doften iväg om man stör sig på den då. Men du gillar ju också dofter på parfym. Ja, det gör jag. Egentligen så föredrar jag ju att det är parfymfritt i ansiktet. Mest för att du vet så här. Ja. Det kanske inte är så bra med parfym alltid. Nej. I ansiktet. Men just med parfym i allt annat. Hudvård så är det väl oftast inte så pass mycket. Nej, jag tror inte det. Om man inte är väldigt, väldigt känslig mot parfym. Mm. Eller har liksom en hög känslighet så. Då tror jag inte att det är liksom... Det är väldigt sällan man skulle få negativa liksom, ja, reaktioner eller så. Alltså jag kan inte sluta ta den här bronsen. Bronsen? Den är verkligen så, den lägger sig så fint. Den gör verkligen det. Alltså jag älskar ju bronzer så man får ju gärna smacka på liksom. Men jag också, varför jag gillar den här mest också är ju, jag pratade om det innan typ när vi bara snabbt gick inom, du vet, satt här och tittade liksom på produkterna. Att det här är så trevlig bronzer just för att den är där, vet, det här mjuka, ja, lystriga. Det är inget glitter, det finns liksom inte ett glitterkorn så långt ögat kan nå. Och nu har du, vet du vad, jag vet inte vad du brukar använda för färger i blush. Jag har tittat lite såklart, jag tittar ju så mycket du gör. Men det här är ett riktigt, riktigt kallt rouge. Och jag tror att du verkligen skulle, jag tror att du bara skulle passa så himla bra i det. I båda rouge brukar du doppa? Båda är rouge och antingen så kan man, du vet, alltså vad jag älskar med de här är, mm, att man kan antingen drapa lite, du vet, lägga typ till exempel lite mer pigment på kinden, mm, och sen liksom göra med den ljusare, du vet, längre bort. Eller så blandar man ihop dem helt eller så. Jag kommer nog bara blanda här. Ja. Och den här är jättekall. Det här är alltså LO Cosmetics Blush Duo Dimension i Area. Jag brukar använda lite mer orange. Ja, och det finns en jättevarm i den här som är verkligen orange, som är jättefin. Men jag bara tittade på någonting som du gjorde här några veckor innan vi beställde alla produkter och så. Mm. Och då såg jag dig i någonting kallt. Alltså inte så här kallt. Och då var jag bara så här, gud, hon skulle vara så snygg i det, så här riktigt kallt. Så då tänkte jag, nu kör jag på det. Jag tror att jag egentligen ska ha varma toner, men jag kanske ska ha kallt. Men vet du vad? Jag tror också att du är en varm kind of girl. Mm. Men det blir en så härlig kontrast. Ja. Och så här på vinter eller tidig vår, då ser man lite så här lite kall ut. Den här gav också lite, alltså väldigt mycket lyster. Ja. Jag behöver ju ingen highlighter efter den här. Okej, vi har rouge, vi har bronzer, vi har puder, vi har det. Vad är vi på nu? Vad känner du damen för? Är det dags för ögon? Ja. Oh my goodness. Nu kör vi ögonskugga. Men då kan vi börja med den här. Ögonskugga. Och jag testade ju den här, men jag vet inte om jag tog för mycket eller vad som hände. För det blev jätte... knasigt på mina ögon. Okej, vill du att jag ska visa hur jag gör? Du har ju sett det, ja, kanske, men jag kan ju visa en... Ja, men är det den här? Jag tror inte det var den här jag testade igår faktiskt. Det här är bara, det är samma produkt, de har bara bytt förpackningsfärg. Ja, okej, då var det den. Ja, det här är färg nummer 3, jag vet inte. Jag brukar ta ganska mycket. Men jag ska visa vad jag gör då. Jag brukar ta relativt mycket. Och sen brukar jag ta en platt pensel. Och liksom bara jobba ut det. It's not that deep, liksom bara... Liksom, jag brukar köra hela vägen upp till brynet. Den här gillar jag, den här testade igår. Mm. Penseln, den var jättebra. Det viktiga är liksom bara att man lägger ut den, det spelar inte så stor roll. Men det som är nyckeln tycker jag, det är att man tar beautyblendern sen. Mm. Och tar bort överflödet, förstår du? Ja, så alltså att man inte har för... jag undrade om det hade kommit liksom någon puder eller vad det hade... Ja, att det gojsar ihop sig lite liksom. Mm. Blev det som klumpigt liksom, eller? Ja, det blev liksom så här. Ja, alltså alla produkter är ju såklart inte för alla, det får man ju aldrig glömma bort, men... Nej, jag har inte gett upp. Nej, jag tror det. På den. Så jag bara gör så, sen så kör jag min beautyblender så här. Men den här var färgad, jag tror inte min var det. Ja, de har släppt en ny ofärgad nyligen. Det kanske var den. Ja, kanske det. Okej, men det här känns ju kul att testa. Och då så, och sen så kör jag bara beautyblender då för att liksom... Mm. Ta bort allt överflöd och också blända ut den. Men gud, perfekt. Vad skönt att den är hudfärgad. Mm. Nu behöver inte jag känna att jag behöver ta concealer. Nej, men det är det som är gött tycker jag. Mm. Att man, och så smälter in fint i basen sen liksom. Det blir inte så hårda kanter. Men nu ljög jag faktiskt. Ljög? Jag testade den här igår. Ja, vad tyckte du då? Älskar. Jag älskar att när vi spelade in att hon testade den igår också. Ja, det tycker jag är dedication. Det var verkligen igår. Jag testade både den och den här penseln, inte den. Ska du göra exakt samma steg som jag gör? Ja, nu härmar jag. Mm. Jag ser alltid fram emot att göra något annat på ögonen än vad jag brukar göra. Ja. I love that for me. Då kör vi något tråkigt nu då. Nej, jag skojar. Let's go! Boring! Nej, jag skojar. Mycket svårt att tro att my det är tråkigt. My kind of glam tar vi nu. Mm. Då tar vi my kind of glam. Oj, brun. Jag måste... Och så ska vi snudda den i glob. Ja, i globlin. Den är så pigmenterad. I love that for us. Alltså, så lätta att blanda ut också. Jag blev typ chockad när jag använde den igår faktiskt.
Men jag måste säga det då, att jag har ju verkligen i hela den här säsongen med spackla och kackla, så har jag ju valt Gloss Gods paletter. För att jag vill så gärna att fler ser detta. Alltså, jag älskar Gloss Gods, du vet, det är inte det. Men de är så himla bra. Och jag förstår verkligen vad du menar nu efter att jag också har testat. Ja, jag använde ju, när vi spelade in video till din kanal, så hade jag ju, då hade vi med oss våra egna necessärer och gjorde oss i ordning helt enkelt. Mm. Och då hade jag med mig de nya paletterna som de hade släppt då. Och jag älskar dem, och du fick ju dem av mig. Ja, jag testade också den ena, nej, jag tror jag inte så på det. Men de är verkligen jättebra. Ja, de är så fina. Så jag blir glad av att höra att du också gillar dem. Mm. Men jag har verkligen tappat mitt sminkgame. Alltså, du vet, jag kunde göra jätteroliga sminkögonblick. Du kan det fortfarande, Filippa. Men jag tror bara att jag inte, alltså det är bara, jag vet inte. Jag gör bara samma sak nu sedan, det är lite tråkigt, men det blev fan bättre än vad jag trodde. Får jag se? Wow! Men du, Filippa, vi pratade lite om att du hade varit med i din serie. Du har en serie som heter Get Ready With Us. Ja, jag har den lite på paus just nu. Har du den på paus just nu? Har du en anledning till det, eller känner du bara att du ska hinna, orka? Om det är några som är från min YouTube och kollar på det här, så är det ju för att jag inte mår toppen just nu. Det är nog också därför jag har lite mindre energi än vanligt, för att jag tror att efter det jag har varit med om, så kommer ju någonstans någon gång ett bakslag av känslor. Av det, liksom. Och ni som inte vet, så fick jag reda på att jag var gravid i vecka 23. Så det var ju väldigt omtumlande. Och det är väl först nu som jag har förstått att det egentligen är liksom ett trauma typ, att gå igenom. Så jag har liksom pausat jobb och pausat den serien som jag hade, som jag tyckte var jättekul, men som jag känner att jag måste typ säga nej till saker. Och det är också någonting som min psykolog har sagt, att jag måste ta ett steg tillbaka så att det inte blir värre. Och därför är vi extra glada att du ville vara med idag. Jag kunde inte säga nej till Maggan, såklart. Ni vet ju, I'm very excited. Jag är ju ett stort fan av dig. Så att jag är ett stort fan av Filippa också. Jag kollar ju på alla dina YouTube-videos och har gjort ganska länge, så att jag har ju väl. Det kunde jag liksom inte säga nej till. Nej. Däremot så vill jag säga, Filippa, att det är tråkigt att höra att du inte mår så bra. Alltså, jag vet ju att du har pratat om, du är ganska öppen med det, vilket jag tycker. Alltså, jag tycker att det är jätteviktigt. Jag tycker att det är viktigt att vara öppen med sin publik. Jag tycker att det är viktigt att visa att vi är bara människor också, liksom, och så. Ja, och visa liksom lite verkligheten. Och det som har varit skönt med att vara så öppen är också att det är många som har kunnat relatera kring mina känslor och sådär. Så att det känns ju skönt att få ett så bra, att de som följer mig mottar det så bra. Ja. Kan förstå. Men därför så, anledningen till att jag tog upp serien var, nu förstår jag att den är lite på paus, men antagligen inte kanske för alltid. Nej. För den har ju gått otroligt bra. För att anledningen till att jag frågar då är, om du skulle få önska en drömgäst. Ja. Nu pratar vi, jag förstår att du har väldigt mycket härliga, fantastiska vänner och så, som du gärna vill ha med. Men om du försöker tänka liksom, jag vill ha med Beyoncé. Förstår du vad jag menar? Som du ändå, inom någon typ av rimlighet. Förstår du vad jag menar? Okay. Och då menar jag, nu pratar vi långt ut i rimlighetsdrömmarna liksom. Vad skulle det vara? Vem skulle du vilja ha med? Svårt. Gud vad svårt. Mm. Det finns ju så många som man inspireras utav. Mm. Och som man gillar. Mm. Jag vet inte varför jag tänkte på Bill Kaunitz i Tokyo Hotel just nu. Det är för att jag har gillat honom så mycket. Gud, han har så fint hår nu. Du vet, lock. Ja, förlåt. Tänk att göra någonting med honom. Ja, det hade varit något. Det var kul. Men gud, jag vet att det är svårt. Men jag har ju tyckt att jag vill träffa någon intressant person som man kan få ut mycket av. Ja. Alltså typ att ha med, vem kan det vara? Vet du vad min nummer ett är? Nej. Det är Pernilla Wahlgren. För jag tycker hon är skön. Jag tror faktiskt att ni hade kunnat vara en bra match. Jag tror också att det hade varit roligt. Det är min topp 1, tror jag. Det hade faktiskt varit roligt att kolla på. Nu tar jag den här ljusa bara. Det ljusaste? Ljusaste. Ja, var ska vi ha den då? På locket? På locket. Kan vi inte ha något skimmer? Nej, förlåt, jag ska inte säga till tant vad hon ska göra. Inte än i alla fall. Okay. Men jag vet inte om det kommer hända. Inget skimmer till Max. Du tänker någon av de här? Nej, jag säger ingenting. Jag gör som du gör. Bara lite mer, så jag inte. Men den här gillar jag verkligen när jag testade den igår. Den här var perfekt Filippa basfärg.
Och den är, paletten är rolig för att det finns ju också när man verkligen ska gå på party. Mm. Men jag tänker att jag brukar använda lite skimmer fast alltså typ lite. Känner lite inte peer pressure idag, men jag bara, får vi inget skimmer idag? Men, nej, du behöver inte. Igår, oh ja, jag hade till förra gästen så hade jag bara gett skimmer. Men jag måste bara testa. Jag kan göra så här. Jävlar, jag tog skit lite. För publiken, här är tre stycken bara. Kolla här nu på min hand. Men jag tog så lite att det var. Kolla den här. Oj. Nej men alltså, det är verkligen, jag doppade verkligen bara lite grann. Boop, boop, boop. Nej, de här är så fina. De är så fina. Jag kan säga det att de här är så. Kolla min hand nu. De är faktiskt fina. Men Filippa har bestämt att Maggisen får inget skimmer. Det blir liksom lite matt. Okej. Det blir härligt. Ja, det är jättefint. Det är ju underskattat med en gud, hela jag glittrig. Det är ju underskattat. Så lite, men jag är också jätteglittrig. Det är ju underskattat med en all matt look. Men nu är frågan om du har en, eller vänta lite här nu. Nu ska vi se. Nu måste jag tänka. Nu ska Filippa Tormod tänka. Alltså det känns verkligen som att jag är så orutinerad. Jag är egentligen inte det. Det är bara att det är mycket press här nu. Jag sitter lite. Jag är så himla hård domare här bredvid, tycker ni inte? Men jag måste tänka, är det här Det är lip liner. Mhm. Och jag ska helst använda alla. Du ska använda alla. Jag ska använda alla. Mm. Men då kör vi nog. Fan, det var så länge sedan jag använde lösfransar. Åh, vad bra! För då kommer du få utmanas med det då. Det är verkligen så fint ibland. Men det var jättelänge sedan jag la på det. Du vet, när jag gick till gymnasiet, jag använde ju lösfransar varenda dag. Ah. Så jag blev. Men vet du vad? Det här pratade vi om sist vi filmade. Mm. Att du har ju så jävla långa fransar på egen hand. Jag har faktiskt fått jättebra fransar. Ja, men de är så sjuka. Alltså, de är, kolla mina jävla stumpar liksom. Mot dina. Ja. Oh. Då kan du få välja dig en liten sort. Det här är min favoritline utav fransar. Och då har jag gjort en liten buffé. Finns lite olika här. Du som har ganska långa kanske skulle ha en av de här som är lite längre. Så att det syns något. Men du får välja alla själv. Mm. Jag ska inte ta mina superfavoriter. För de tar jag varje gång. Får du välja själv? Okej, ska du välja åt mig? Absolut. Filippa Tormo väljer fransen. Men de här är så bra. Ja, 413, det är min favorit. Va? Yes! Succé! Mm. Men ska jag tycker också att de ser fina ut. Jag tror att jag fan tar dem. Ja, men de här är ganska, eller är de här längre, 425? Ja, de är nog. Nej, 421 är nog lite längre. Men, vet du vad jag brukar göra med ögonfransar? Jag brukar ju klippa dem på hälften. Det får man. Men jag kommer nog inte. Jag vill testa och göra en hel. Ja, men du får klippa dem på hälften om du vill. Jag kan berätta för dig att det finns fler människor i den här serien som har gjort så. Är det så? Ja, så det får man göra. Men då undrar jag dock, den här diskussionen har jag också haft livligt med vänner och bekanta och följare. Mascara före eller efter? Jag brukar lägga. Det var så länge sedan jag gjorde det. Måste jag tänka. Om jag sitter och gör så här. Jag brukar lägga före och lite efter. Bra. Jag är en före person. Och gärna lite efter. Speciellt om man har en halvfrans att man bländar ihop dem. Men bra. För att jag har nämligen blivit tvingad här nu. Att vid ett annat tillfälle nyligen. Att göra fransarna först. Och det går inget bra för mig. Nej, men det problemet är att jag tycker inte att man får sån här uns i mascaran då. Nej, men visst. Det blir liksom. De är som i vägen liksom. Jag har ingen guide. Men däremot så brukar jag alltid böja mina fransar. Och det har jag bjudit inget på. Tyvärr, jag har ingen med mig. Okej, men då blir det nog spännande att se hur. Det blir spännande. Det var en sån här sak som vi kom på att shit, det skulle vi ha tagit fram än. Mm-hmm. Nu vill jag säga då att det här är min favoritmascara. Har du testat den? Nej. Det här är faktiskt samtliga deltagare i den här serien, den här säsongen, har faktiskt fått en sån här. För att det här är en sån här, alla borde älska den. Det är en 38-gradig mascara. Så och den. Alltså 38 grader mascaran och de hatade jag på mitt gamla jobb. Fantastiskt. Det kommer bli så bra hörni. Filippa hatar den. Inte på grund av att jag ogillade mascaran i sig, men det var för att det var så jävla svårt att tvätta bort deras mascaror. Men det är därför en 38 grader mascara i alla fall den här. Oj, nu petade jag mig i ansiktet. För man behöver varmt vatten, men det hade inte vi då. Nej. Så det var ju. Jag förstår. Men gud, jag har inte spöjt mina fransar. Nej, men den här är så bra. Den här är så bra. Yeah. Och alla som blir frälsta utav den här, då blir jag very excited about it. För den här är. Alltså jag kan inte. Sen jag testade den här första gången, nu är vi på typ, tiden går så fort. 6, 7, 8, 9 månader sedan, I don't know. Så använder jag typ inget annat. Och så testar jag något i en annan i en video. Eller för att jag gör ett full face av någonting eller så. Och varje gång jag bara. Men alltså på riktigt nu, jag är verkligen i chock.
Tjocket. Alltså jag är verkligen i chock. Nu jävlar ska gumman klippa. Oj. Plupp. Anledningen till att jag klipper dem då, du gillar en halvfrans. Eller du skulle testa hela eller? Nej, jag tycker jag fan inte det ändå. Nej, du gör en halv. Gör du också halv? Nej, jag klipper bara bort en bit för jag har så jävla kurvade ögon. Oj, jag fick den. Woohoo! Tack. Det är, och jag har så kurvade ögon så om inte jag klipper bort lite grann, då kommer den aldrig fästa. Förstår du? Då blir den för lång, så blir liksom för rak. Så jag måste alltid klippa bort lite. Och annars petar den in i så här slemhinnan liksom. Mm. Very good. Då applicerar vi den. Jag använder, oj, som samtliga gäster. Går det bra eller går det som vanligt? Nej, jag klippte verkligen perfekt. Det hade inte kunnat bli. Jag ska chocka över att man gör någonting. Bara, oh my god, det lät som att du liksom, jag vet inte, klippte av håret. Och bara. Men det här limmet känns toppen. För det jag har från Duo, det är ju den här. Det här är typen. Det enda limmet alltså. Jag använder inget annat lim. Nej, men för att den andra är sånt, den har ju så svår applikator. Ja, det här är verkligen jättebra. Det här torkar också ner skitfort. Och det är latexfritt för de som är känsliga mot latex. Mm. Det är ju ett make-up artist grej du vet från början, du vet att man ska ha latexfria saker. För det är ju många som är latexallergiker. Just det. Franslimmet, ja, jag vet inte, jag kanske ska visa det lite så här. Är tvärbra. Det är bäst. Mm. Okej, fransarna börjar ramla på sin plats, eller? Jag tyckte det blev jättefint, jag gillar verkligen de här fransarna. Ja, men nu tog inte vi likadana. Nej, men hela den här rangen ifrån Ardelle är superfina. Ja. De är lätta att applicera, de är mjuka, I love them so much. Men de har alltid varit en stor favorit. Nej, men för just Ardelle var ju de som jag använde varje dag när jag gick till gymnasiet. Oh, alltså varje dag satt jag på med dem. De alltså ibland har man varit crazy, alltså. Fattar hålla på med fransar varje dag. Alltså jag gör ju också det, jag var slim, men det här är mitt heltidsjobb. Lite skillnad liksom, ja, att det ingår som i mitt jobb liksom. Men... Mm. Ja. Jag ska lite, har du också mascara på underfransarna? Jag tar lite grann, men nu kommer jag nog vilja ha det för att vi har fransar. Jag ska bara connecta lite. För det verkar vara en jäkla diskussion alltså. Jag kan inte ha fransar, alltså jag måste ha mascara på underfransarna. Det är ofta jag inte har det. Är det sant? Men jag tycker typ att mina ögon blir lite mer öppna, alltså blir lite mer sån här cat eye-effekt. Ja, jag förstår om du inte har det. Liksom för runt. Jag förstår. Men jag har börjat använda bara just här ute. Just det. Bara för att få den mer effekten. Så liksom. Bara här och ingenting här. Jag vill säga det då. Vi har ju valt ganska... Båda jobbar ju som, jag vet inte, kallar vad du vill. Influencer, kreatörer, profiler, you name it. Alla säger olika. Jag vet inte vad din preferens är. Kreatör, influencer? Alltså, YouTuber. Båda. Ja, whatever, liksom. Kreatör, influencer. Vi gör ju typ samma sak fast samtidigt väldigt, väldigt olika saker. Och du har ju valt verkligen lite det här, obviously för att situationen är som den har varit. Du vet, med Todd och med Kitt och du vet, typ så. Ångrar du någonsin att det är den här delen som du har valt att göra ditt jobb, förstår du? Alltså du delar ju med dig, du ger så mycket av dig själv liksom, förstår du? Av ditt liv och ert liv och ditt barn och typ så. Ångrar du någonsin, eller vad man ska säga, kan du känna typ så här, shit, jag borde nischa mig mer åt ett annat håll? Mm. Får du någonsin den känslan? Nej. Du känner att det är rätt liksom? Ja, det känner jag. Ångrar alltså, du aldrig att du delar med dig, att du ger så mycket av dig själv? Nej, jag älskar det. Jag man kan få så någonting tillbaka också. Man får en helt annan connection med de som tittar också, tycker jag. Men jag älskar verkligen mitt jobb. Alltså det är verkligen ett drömjobb. Och så känner jag ofta. Men som jag nämnde lite tid innan så mår jag inte toppen. Så nu har jag liksom pausat allting. Men jag ser verkligen fram emot att hitta den här, alltså drivet igen och allt sånt. Och jag gillar ju verkligen det här att på mina kanaler att jag delar med mig av, alltså pratar mycket skönhet och hudvård, för det är ändå det som jag tycker är roligast. Ja. Men också att man får följa liksom det vardagslivet och, för när jag frågar vad folk vill titta på, då är det ofta så här, en vanlig dag hemma typ. Ah. Men vi vill se dig diska, jag bara, okej, jag kan diska. Ja, men och det är det är jättekul att folk bara vill ta en del av det och se det. Men jag tycker att det är jättekul. Jag tycker att du gör det så bra också. Du, alltså det är en av de anledningarna till varför jag gillar din kanal. Som en person som tittar väldigt lite på livsstil, så tycker jag så mycket om. För att det är ju så himla genuint. Förstår du vad jag menar? Mm. Att det känns så himla inte stageat. Och det värderar ju jag så högt. För jag är jättetrött och det är jag väldigt tydlig med att jag är trött på. Mm. Att när saker ska vara så uppstyrda liksom. Du vet, så här. Jag förstår att om man vloggar, du vet, att man plockar bort, du vet, mina skitiga trosor som ligger i ett hörn. Och, nej, det är du vet, så här. Alltså... Absolut.
absolut. Jag tror inte någon vill dela med sig så intimt. Men jag är också så att jag är trött, du vet, så här, ja, innan jag startade vloggen har jag beställt blommor så att det är fint på bordet, du vet, så här. Om det inte är någonting speciellt, varför man gör det, så känns det bara så. Men för mig är inte det, ja, för mig är inte det verkligheten liksom. Nej, det men jag det menar är det. Där, det är därför jag drar mig så mycket till YouTube nu också. Och alltså, det är verkligen det jag tycker är roligast, vilket är sjukt för att TikTok har annars varit det som jag har liksom kört på mest. Men nu har jag verkligen gått över lite till Instagram. Jag gillar alla tre, eller vad säger jag, YouTube. Men jag gillar verkligen alla tre plattformar som jag håller på med. Men YouTube är verkligen något annat. Man kan verkligen vara sig själv där. I agree. Nu ska jag köra den här Idun-läpppennan. Den har jag inte heller testat. De här är också jättebra. Men vilken bra färg till den här looken då. Det här är alltså färgen Ingrid. Och det är, jag tror att det här är en av de senare de har släppt. Jag har alla deras, så jag är lite osäker på vilken som är den senaste, men jag tycker de är så trevliga. Jag tror att du verkligen kommer tycka om dem också. Det är synd att jag har dragit av alla mina nya läppar nu. Hon har suttit där och dragit hudfalikar. Jag kan liksom som den clean girl du är. Så sitter jag så här på kvällen och gör så här och så Kit kollar på mig och bara... Jag kan inte sluta! Bara låt mig, så blir jag så arg. Jag bara, nej men nu vill jag bara göra det. I think it's... Brukar du använda den här, alltså den här... Oj. Ja, det är som en liten skum, nej det är som en liten silikongrej. Den går att använda, jag tycker det är bra, men jag, speciellt nu när jag inte har några gelénaglar längre, så tycker jag så mycket om att jobba med fingrarna. Nej, jag gillar ju den här färgen. Vad bra! Bra. Det är ju så att det här är ju så inne. Följer du hon Emily Nilsson? Är bra? Är det bra? Ja. Ja. Jag älskar Emily. Jag med. Hon är alltså, jag är bara dålig på namn. Det var därför jag frågade efter namnet. Men alltså, hon är enligt mig just nu det roligaste på TikTok. Ja, alltså jag älskar henne så mycket. När hon droppkickar sin brorsa, då skrattar jag så det jag gråter. Kom till Bout. Ja, det... Kom till Bout. Okej, nu ska vi köra det här då. Det här är lite nervös för. Jag älskar ju Linda Hallberg och jag älskar Hello Cosmetics. Men ja... Jag har inte testat den här. Det här är ju då deras läppglans. Alltså de luktar så gott. Och de finns i fyra färger tror jag. Min favorit är, för den genomskinliga är jättefin såklart. Men det här, de har den som heter Drip som är rosa. Men jag tänkte att du skulle gilla den här som är lite bronsigare. Jag vet inte varför, jag kanske overstepped. Alltså när man kollar på den så ser den extrem, alltså ser den väldigt mycket ut. Men jag tror inte den kommer. Det är den inte. Nej, exakt. Och herregud, den luktar så gott. Ja. Alltså jag kan bara sitta och så. Den här applikatorn är också så jävla bra. Den har som en liten grop. Man får upp mycket produkt. Men nu ser jag att jag har ju lagt läpparna jättekonstigt här. Helt snett. Helt snö. Den är snö. Den är jag. Det är bra. Oj, jättefint faktiskt. Var det? Mm. Alltså jag får ju lite så här. Jag älskar ju, det var fan en bra match. För att jag gillar det. Ju det lite varmare. Ja. Tog jag för mycket? Nej. Nej. Jag gillar ju alltså gloss också. Jag är också, du vet, jag har hatat gloss. Jag har hatat två saker, alltså om man tittar på första två åren av min YouTube-kanal i varje video. Jag hatar läppglans, jag hatar rouge och nu bara fan, skulle man ta lite mer rouge eller? Men det är också bara, jag har aldrig tänkt att jag passar i det. Nej. Och sen att det liksom kommer hår och du vet kommer över, men jag tycker det är typ inte störigt. Man tänker alltid, ja, det fastnar saker, men det har aldrig hänt så här då om jag gör, men det gör man ju inte. Nej, men nu älskar jag gloss. Jag med. Det här är också en av mina favoritsättningsspray. Alltså verkligen. Han brukar du skaka innan? Nej, jag vill bara vara lite dramatisk. Men är det, jag har ju den matt. Eller va? Det här är Onset. Och sen har de en blå variant som heter Refresh någonting. Den här gillar jag bäst. Nej, den här har jag. Men ja, jag tror det. Nej. Hur som helst så tycker jag att det här är en av de bästa setting sprayer på marknaden. Den enda som jag egentligen kan, typ vad ska man säga? Jag vet inte vad man säger. Alltså som kan tävla. Det är Urban Decay All Nighter. Ja, det är de två jag använder oftast. They are the two. Ja. Men jag skulle inte säga att jag märker någon skillnad på de två. Alltså, den här är ju... Om jag använder flera dagar i rad, då blir jag inte lika torr av den här som Urban Decay. Mm. Det märker jag. Men dock så är ju jag mycket torrare. Ja. Nu vill jag veta hur mycket du tar. Ja, bra. Du är min typ av tjej. Men innan, jag har gjort på olika sätt. Ibland brukar jag ta emellan sminkstegen, ibland har jag inte. Ja, men det gör jag också ibland. Ibland så lägger jag lite på beautyblendern och sånt också. Men det kan bli lite för torrt om man tar för mycket, jag har märkt. Ja, lite till. Men alltså den, ja,
Vad härligt. Den här är så bra och den får verkligen, det är så tydlig skillnad. Alltså jag har gjort flera test typ så här, när den släpptes, det är ju flera år sedan nu. Typ på TikTok och sånt, du vet, jag har bara gjort på halva ansiktet. Precis samma smink, precis samma allting, men bara på halva, du vet. Och det är brutala skillnader. Det känns som att vi har glömt någonting, men nej, det är fan allting. Filippa, vi har gjort alla steg. Det var det värsta. Det känns ju som att jag har glömt någonting, men det är nog för att jag är van att... Är det någonting mer som du brukar ha på ansiktet som inte jag har providat här idag? Vad är det? Ögonbrynspenna diskuterade vi lite innan vi började. Ja. Känner du dig naked? Alltså det är mest, jag brukar ha färgade ögonbryn och då brukar jag inte behöva fylla i någonting alls. Nu är jag lite ofärdig så kanske lite grann, men det är ingenting som... Ingen panik? Nej. Framförallt inte nu när man har så här uppsatt hår, jag tycker det ser... Det ser slick ut. Nej, men det har ju hänt någonting i mitt ansikte. Nej, vad det gör. Jag rakar i mig hela tiden, alltså jag gjorde sen när jag var liksom... Alltså med typ en sån här dermaplaning, alltså en... Ja, Estrid har de bästa rakhyvlarna. Okej. Okay. För att annars brukar jag ju tråda och sånt med mitt gamla jobb. Just det. Men jag har ju råkat raka mig alldeles för högt upp. Alltså dina polisonger är... Nej, så jag vet inte om du ser här. Det är ganska mycket. Ja, så grejen är att så här, jag tänkte inte på det innan dock. Nej, men jag har sparat ut. Alltså, så jag vill bara säga det till er så att inte ni har samma misstag som er, som mig. Alltså, var försiktiga med polisonger. Jag säger bara det för att det är fan, det kan bli inte bra. Och nu när vi har pratat om Filippas polisonger, gör inte så. Så vill jag tacka för att du ville vara med idag. Tack för att jag fick komma. Jag hoppas att ni har gillat att Filippa var med. Och givetvis så länkar jag alla Filippas kanaler här nedanför. Så ni får givetvis gå in och kika in hos henne. Och om ni inte har sett den videon som vi gjorde tillsammans på hennes kanal, så finns ju den uppe att titta på. Tack för att du kom in. Alltså, tack snälla för att jag fick komma. Det var så kul och så spännande. Och jag älskar ju dig så att det är ju... I'm very happy about it. Morgan är min idol. Nej, lägg av. Jag blir alltid så generad när du säger så. Jag blir så glad. Och med det så vill jag bara säga tack för att ni ville titta på Spackla och Kackla idag. Och så hörs vi förhoppningsvis i min nästa video. Hej då!